Nu börjar programmet gå mot sitt slut, men vi ska hinna med en sak som vi ska prata om, och det är lyxbilar med ett antal år på nacken som går för relativt lite pengar. Och vi har ett sånt exempel i auktionslistan. Vi har en Mercedes 420 CE. Det var ju en modell som var byggd på S-klassen, men de bytte namn till 420 CE för just kupén. Detta var ju någonting kanske av det lyxigaste, om vi inte räknar Rolls Royce och sådana, man kunde köpa vid den här tiden. Jag bedömer att en sån här bil i dagens prisläge skulle kosta någonstans mellan 1 miljon och 1,2 miljoner kronor. Mm. Den här har visserligen gått 25 000 mil. Men den är då värderad ungefär någonstans runt 100-120 000 kronor. Alltså lika mycket som en 10 år gammal Opel Astra. Eller Volkswagen Bubbla. Eller Volkswagen Bubbla, så att säga. Men här kan man alltså få en otrolig lyxbil för väldigt låga pengar. Och detta är ju, det är ju inte bara den här, utan om man tittar på bilar som BMW 7-serie, Audi A8, alltså de stora, dyra sedanerna, supersedanerna, så när de har blivit 20-25 år gamla så är ju priset här nere. Samtidigt som att hittar man rätt bil så är det en otrolig bil att köra omkring i för väldigt låga pengar. Vad tror ni? Vågar man köpa en sån här? Det always finns en om. Ja. Om. Men om det finns en bra service history och fixade stora grejer, cam belts och timing belts och växellåda service och sånt. Om det finns det, then it's the right car to buy. Sen, det beror ju på också hur mycket kör man. De här bilarna, det är ju bra, väldigt bra kvalitet från början, så det gäller ju lite grann att de är välskötta, för då ska det ju inte vara någon jättefara, men kör du 5000 mil om året så kanske bränslekontot påverkas, men kör du bara 500 eller 1000 mil spelar det ju inte någon större roll. Då åker du också förmodligen hyfsat säkert i en sån här bil. Plus 25000 låter mycket i Sverige. Med mot en bil som du köper i Tyskland, det har gått 400 000, 500 000, så det är inte gått så långt mot en tysk bil. Nej, alltså 4,2 liters V8, om du har en tydlig servicehistorik, så är ju 25 000 mil kanske inte sådär jättemycket för en sån bil, om den är välskött, så att säga. Men vad är komplicerat på en sån här bil? Vad är det man ska ha lite tur med, så att säga? Electric. Electrics. The electronics. Electronics. Det var den tiden de hade problem med kabel. Det var det plast, kontakter. Plast på kabel som disintegrated lite. Och sen om de här stått lite småfuktigt i kallgarage till exempel, då kan det ärga i kontakter och sådana saker. Men den som ber, you can live with small problems. För det finns, alla har ens problems. Men om det är like a fönster inte funkar och en spegel inte funkar, det är inget problem. You can live with it. Men om kommer någon större problem, den där det kostar lite. Det är ju bra om man är lite händig eller har händiga kamrater som kan hjälpa en. Då, eller känner en, eller bor i närheten av en väldigt duktig Mercedes-specialist som kan ta hand om. Och ta rimliga timpenning. Ja. Också kolla lite tillbaks med history med besiktningsprotokollen, se hur mycket gånger det går godkänt och hur mycket det gick inte i. Sen kanske det är en god idé. Säg att man köper en sån här bil, eller man budar hem den här bilen för 100-120 000 kronor. Man kanske ska lägga 50 000 till redan från början på ett konto för att ta pengar, för att alltid dyker det upp någonting, så att säga. Du behöver lite bufferfond. Lite bufferfond. Men det behöver ju inte, det är inte säkert att man behöver använda dem. Nej. Men det är just för att det är ju svårt att veta vad man ska göra med en bil som man har betalt 100 000 för. Om man inte har
råd att reparera den. Då kanske man bara får 30 000 för bilen. Mm. Om man skulle sälja den om det händer något stort. Ja. Plus den bilen kunde ha gått... Det kunde köra en sån long distance jobb, 100 km en sträck hela tiden. Så det är inget så konstigt om bilar går långt och kör på motorvägen. Nej, nej, visst. Mm. Om det är 25 000 i Borg Center i Stockholm, det är mycket stopp-start hela tiden. Ja, visst. Ja. Och kallstarter tar ju mycket på de här. Precis. Det tar en stund innan den blir varmare, de här motorerna. Så för att sammanfatta, man tar en liten chans, men man har också en stor chans att få en fantastisk bil för väldigt lite pengar. Sen får man ju också tänka på att om du jämför med lite nyare bilar, de har ju en värdeminskning. Mm. 10-15 000 om året beroende på årsmodeller. Mm. Men den här behöver ju inte ha det. Det är inte säkert den har det. Om den sköts. Mm. Plus många folk kan inte säga exakt hur gammal den bil är. Nej. Som vi jobbar i branschen, du kan se det från 2090-tals, vad som helst. Men om du rullar upp till en granne, de kan tänka att det är 5 år gammal, 10 år gammal. Mm. Så mycket bil för inte så mycket pengar. Så helt plötsligt är du exklusivast i radhusområdet? Ja, precis. Mm. Mm. Ja. Ja.